Och vi går vidare med fotboll. Inför damernas VM-slutspel om drygt 2 månader så är det nu klart att flera av världens bästa spelare missar mästerskapet på grund av skador. Englands anfallsstjärna Beth Mead, lagkaptenen Leah Williamson och Nederländernas största stjärna Vivianne Miedema är några exempel på spelare som är långtidsskadade. Efter många års studier så ser nu flera medicinska experter en koppling mellan skador och menstruation. I jakten på idrottsresultat är nu menscykelns betydelse för prestation i fokus hos allt fler, både motionärer och elitidrottare. Flera svenska landslagsspelare i fotboll vittnar om stort fokus på ämnet i sina respektive klubblag. Några veckor sedan så hade vi några professorer från ett universitet som håller på att studera kring menstruation, och de använder våran data, så vi fyller i en app när vi har våran menstruation och sen så får de tillbaka våra träningsvärden för att kunna se om det är kopplat och till vilken fas som är kopplat till menstruation eller till skador. Så att det var väldigt intressant att kunna gå igenom och försöka ge den feedbacken tillbaka till dem, att kunna använda våra nummer. Hur brukar du känna dig liksom i form och så när du är i den tiden? Trött, hängig, arg, irriterad, verkligen upp och ner hela tiden. Så att det hade ju kunnat underlätta om man skulle kunna få lite mer hjälp och veta exakt hur man ska vara i den perioden. Men samtidigt är det någonting som man har haft så länge så att man lär sig med åren. Det finns ännu inga generella riktlinjer kring träningsupplägg. Variationerna är oändliga, från helt symptomfria personer till de som har mycket stora problem både före och under mens. Personer som använder hormonella preventivmedel kan dessutom inte jämföras med övriga eftersom den hormonella cykeln då är satt ur spel. Men forskningen går framåt. Man har gjort en del träningsstudier för att se ifall det skulle vara så att östrogenet har en uppbyggande effekt. Då skulle det ju vara mer positivt att träna styrketräning den första delen av menstruationscykeln, det vill säga fram till ägglossning. Och sen kanske glesa ut styrketräningen de 2 nästa veckorna. Och det har gjorts några studier på det, men än så länge så är de ganska små de studierna, och vi skulle behöva fler och större studier för att verkligen kunna säga om vi ska periodisera träning för alla. Vi jobbar jättemycket med det och har en expert som är på anläggningen, vet inte hur många gånger i veckan, men som håller stenkoll på egentligen allas cyklar och vilka phase man är i, och det är väldigt anpassas efter alla. Vi jobbar mycket med det, vi pratar mycket om det, vi har haft en del föreläsningar och är väldigt uppmärksamma på det och får dela alla tankar vi har och fyller i lite protokoll och sådär också. Så att det är någonting som vi jobbar väldigt mycket med och som klubben driver också och visar tydligt för oss att de bryr sig om, så att det är väldigt skönt. Det stora problemet som vi har massa forskning på sedan många år, det är ju att det är kopplat till järnbrist. Och det har vi ju koll på. Vi följer järnstatus och vi behandlar med järn och vi diskuterar kost och menstruation som har betydelse som de viktigaste faktorerna. Och sen är en annan stor sak är ju smärtor i samband med menstruationer, och att man före menstruation går ner lite åtminstone så visar ju studierna att man känner att man går ner i prestationerna. Och det tar vi hänsyn till. Försöker ju hjälpa till om man har smärtor. Det finns ju olika sätt, både tabletter och andra sätt. Det här påverkar prestationen direkt. En av landslagsspelarna som har drabbats av knäskador under karriären är Juventus-proffset Linda Sembrant. Kopplingen mellan hormoner, menscykel och skador diskuteras en hel del mellan spelarna i både klubb och landslag. Jag har haft 2 stora skador i karriären med mina knän, och jag minns inte om jag hade mens då eller inte. Men det jag minns väldigt tydligt är att jag fick min första knäskada så mådde jag inte bra och jag var väldigt trött. Alltså psykiskt trött och också fysiskt på grund av olika saker, så att vilket liknande man kan vara under en mens, så att det är egentligen det, men jag minns inte om jag hade mens eller inte. Andra gången tror jag inte hade jag mens i alla fall. Hur skulle du beskriva skillnaden på hur det här behandlas och hur det jobbas med just det här i klubbar och i elitidrott nu jämfört med till exempel för 10 år sedan? Det har gått framåt, men jag tror verkligen att vi måste fortsätta framåt. Det måste hända mycket. Det måste bli en del av vår vardag, av vår träning, utifrån att det händer, som jag sa, en gång i månaden, och vi påverkas otroligt olika. Så vi
behöver ha en kultur där vi känner oss trygga och där vi kan prata om det. Ha ett medicinskt team som stöttar oss. Och såklart så ju mer och mer studier, ju mer man vet om det hela och hur vi påverkas och kopplat till träning så kan vi göra det bättre och bättre. Ja, hur stark är kopplingen mellan knäskador och menstruation, Maud? Ja, kopplingen finns som vi hörde, men det är ett lurigt ämne att forska kring eftersom varje individ påverkas olika av hormonnivåerna under cykeln. Elitklubbarna ligger långt framme, där är nästan alla ute i Europa. Alla spelares menscykel loggas. Och så kan man jämföra data med träningsbelastning och eventuella skador och se vad man får fram där. Men sen finns det ju ingenting som säger, vi vet inte om de 3 stjärnspelarna som du nämnde, om de hade mens när de blev skadade. Det går inte att säga, någon sån forskning finns inte. Men intresset för ämnet har ju ökat lavinartat. Och vad gör man med den här nya kunskapen då? På elitnivå när det gäller just de här skadorna inför fotbolls-VM nu så gör det ju att klubbarna blir mer rädda om sina bästa spelare. 10 dagar före ett mästerskap så får landslagstruppen tillgång till spelarna och det är också vad som gäller. För Sveriges del alltså de 2 träningslägren inför är frivilliga. Kanske kommer proffsen, kanske kommer de inte. Och kort, hur kan den här nya kunskapen hjälpa motionärer och ungdomar? Det viktigaste har redan hänt, nämligen att det pratas mycket om det här nu, både på elit- och motionsnivå. På föreningsnivå så är 70% av tränarna män, så kunskap är viktig också. Och jag har pratat nu ikväll med en av idrottsforskarna som får ständiga frågor varenda dag om att hålla föredrag om det här. Så att suget efter kunskap har aldrig varit större. Tack så mycket, Maud.